idag så högtidlighåller vi och minns vad som en gång hände i Europa. Och kommer ihåg hur viktigt det är att säga ifrån mot hat och intolerans innan det är för sent. I takt med tidens gång riskerar minnet av förintelsen att blekna. Det är otroligt att det är så många högt uppsatta politiker som är här idag och visar sitt engagemang också genom det. Om vi glömmer de erfarenheter som mänskligheten gjorde, så betyder det ju att allt det lidande skulle vara förgäves. Så den tanken är så outsägligt smärtsam. 2016 års stipendium tilldelas föreningen Zikaron. Zikaron betyder minne på hebreiska och symboliserar vår mission att förintelsen aldrig ska glömmas bort. Och det är där jag tror att vi alla kan kanske ta till oss själva också. Ja, jag kan kanske göra någonting. Och det är det jag tycker är så fint med det ni gör. Det är fantastiska tjejer med ett otroligt driv, ett stort engagemang, vältaliga. Jag är väldigt, väldigt stolt över att vi hittat dem. Det kommer betyda oerhört mycket för Zikaron att vi har fått det här stipendiet från Mikael Bindefeld. Vi kommer kunna växa, vi kommer kunna bli rikstäckande i tanken med att vi ska göra med de pengarna och åka ut på resor till skolor runt hela Sverige. Jag tror att just skolorna är det ställe som man behöver nå ut i och föra vidare den här kunskapen. Ska vi visa oss värdiga de fruktansvärda minnen som finns, måste vi lära av dem. Dagens stipendiater tycker jag är ett exempel på just detta. Vi får aldrig glömma.